Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av den late kocken. Nu befinner vi oss i Vita huset i Regna och vi har just återinstallerat den här fantastiska kaminen. Och dagens måltid vill jag tillära vår tidigare infrastrukturminister Åsa Torstensson, som var här med sin Hugo för ett par år sedan och käkade bullens pilsnerkorv. Och varför inte tillaga bullens pilsnerkorv på denna fantastiska kamin? Det står och kokar och puttrar så smått. Och det är väl klart om 10 minuter, en kvart skulle jag tro. Och som tillbehör till bullens pilsnerkorv ska man ha dijonsenap, bostongurka, hembakat lingonbröd och kanske lite salladsblad. Så hej Åsa, där tillägnar jag dig. Ha det så bra, vi ses snart.